Hej, välkommen tillbaka. Det är Nick Agrian. Kapitel 2 handlar om procent i matematik 1b. Och det är baserat, alla dessa genomgångar baserat på matematik 5000 då, boken alltså. Okej, ska vi fortsätta? Jag har skrivit här för kunskaper. Om du läser matematik 1b, du måste kunna den här först innan du kan gå och fördjupa dig till kapitel 2 eller procent, så du måste kunna alla fyra räknesätt. Prioriteringsregel, tal i decimalform, tal i brockform. Om du kan inte dessa, så fråga din lärare. Det är jätteviktigt att du måste kunna dessa. Vidare. I kapitel 3 har ni indelat i tre avsnitt. Andelen, del och det hela. Eller delen, ska man säga också. Sen vi har procentuella förändringar och jämförelse. Och sen vi kommer att ta hand om lån, ränta och amortering också. Som ni kommer att nyttja i livet. Oftast frågar eleverna varför måste vi lära den här. Jo, förutom den som... I matematik det är inte så många som ni kan använda i livet. Förutom tal och talförmåga och inte talförmåga, taluppfattning. De kan ni använda. Men en av dem som ni verkligen kunna nyttja i livet sen är procenträkning. Och Skolverket säger så här. Metoder för beräkningar med procent, promille, ppm, förändringsfaktor och index. Det är den som ni ska lära er i kapitel 2. Metoder för beräkning av räntor och meriteringar för olika typer av lån. Ni är unga så kanske ni tänker inte att ni kommer aldrig att ha lån eller räntor och sånt. Men det är jätteviktigt. Och den här tredje matematiska begrepp och metoder i situationer kopplade till karaktärsämne. Det är de som vi koncentrerar oss i kapitel 2. Det första avsnittet handlar om beräkningar av andelen i procentform. Här, jag har skrivit här procentberäkningar om du vet delen och det hela. Jag har en triangel här som belyser den här formeln då. Så om du vet delen och det hela så räknar man andelen. Så här är andelen här. Jag hoppas att ni ser det. Här är andelen. Så den här linjen föreställer division, så dividerar man delen av det hela. Vill man veta hela, här är jag nu, så dividerar man delen av andelen. I decimal form oftast. Så andelen är hela tiden i decimal form. Så jätteviktigt att ni kan omvandla från percent form till decimal form. Eller från brockform till decimal form. Det är viktigt. Om man vill räkna delen då, den här delen här uppe här. Så multiplicerar man hela och andelen som ni ser här. Så jag kommer att använda den här triangel hela tiden. Därför att annars ni kommer att kunna utan till tre olika formell, eller egentligen det är bara en formell, men ni måste kunna använda den formeln i olika sammanhang om man säger så. Ska vi ta några exempel då? 75 av figuren är färgad, hur många procent är ofärgad? Och det här är väldigt, väldigt enkelt. Det här är 75%, det vill säga det måste vara här 25%. Vad ska man göra? Så kan man göra så här, 100%, subtraherar man 75%, så får man 25%. Vi tittar några exempel till. Hur stor andel av antalet kulor är gröna? Som vi ser här då här. 2 av 5 som vi skriver i brockform. Så 2 femtedelar. I decimal form. Ja då. Det kan ni göra så här. B. Kan ni göra 2 femtedelar. Och sen förlänger ni den med 2. Varför det? Därför det är enklare att se när det
fyra tiondelar enklare. Då flyttar man kommatecken till vänster så får man 0,4. Sådana här uppgifter behöver ingen miniräknare. Det är därför att jag gör det. Berättar hur man gör. Eller, vad ni kan göra här också i B är 2/5. Så kan ni göra det till 100 istället. Så blir det 20. Det är 20. Så får ni 40 hundradelar. Så får ni också 0,40 eller 0,4. Vad är det viktigt med 100 då? Ja då, procent handlar om hundradel. Det har jag glömt redan att berätta till er. Procent handlar om hundradel. Så om ni har nämnaren som är 100, för att plocka bara den här täljaren. Och sen sätter in man, om man har C här, det procentform. Så plockar man täljaren och sen sätter in man procenttecken. Så den här 40 betyder, 40% betyder 40 hundradel. Ska titta lite till. Skriv i decimalform. 72% betyder 72 hundradel. Så får vi 0,72. 3,5% betyder 3,5 hundradel. Så får vi 1,2, så 0,035. 125 hundradelar. 1,2, så har vi 1,25. Det var enkelt. Okej, ska vi titta på någon läs uppgifter då? Och jag har min triangel här nu. Så Johan är frisör och bor i Älvkarleby. Hans bruttolön är 28 600 kronor i månaden. Han betalar då 9 116 kronor i kommunalskatt. Hur många procent är kommunalskatten i Älvkarleby? Ja då, så delen, det vet vi, skatten. Det hela, 28 600. Så andelen där. Om vi har nu då andelen, skulle dividera delen av det hela. Så har vi 9 116 dividerat med 28 600. Så har vi, om jag kan använda min miniräknare, så har vi 9 116 dividerat med 28 600. Så får jag 0,332 kan jag säga. Så det är ungefär, om man kan göra så här att 0,32 och det är samma sak som 32 hundradelar. Så plockar man den där så får man 32%. Eller man kan göra så här. 0,32 multiplicerar med 100%. Det är också okej. Då blir det 32%. Vilken metod vill ni använda? Det spelar ingen roll för oss egentligen lärare. Lärare kan bara bedöma den som ni kan. Så använder ni olika metoder, det spelar ingen roll för lärare. De anpassar sig. Okej. Ett bästa aggregat har en maxeffekt på 4500. Det är vår hela 4500 watt. Och delen vid ett uppvärmning används 3300. Så 3300 där watt. Så andelen är delen. Alltså delen 3300 watt dividerat med 4500. Så har vi 3300. Det där med 4500. Då får vi 0,73. Och det är samma sak som 73 hundradelar. Och det är 73%. Om de säger så här. Stor andel, om de har inte sagt att ni ska svara i procent. Det räcker att svara 0,73 egentligen. Men det är snyggare att säga 73%. Eller annan metod, 73
multiplicerar ni det med 100% så får ni också 73%. Nu får ni avgöra vilken metod ni vill ha. Jag tror det här är det sista nu. Och jag hoppas att ni har lärt er lite. Jag ska gå igenom alla uppgifter i boken också. Lycka till!